Vad fan? Vänta. Här ska vi plocka ut direkt innan vi ska komma. Åh, herregud. Så, nyckel. Fångar. Är det sån här? Den här går fint den. Kör bort den först, kolla sen. Och först. Här kan du lufta i sådana. Jag ska trycka den här till mig. Nej. Och sen ska jag så här. Nej, vad ska jag bara vilja hålla fingret där. Jag gör dig lite närmare. Men du älskar göra mig nervös. Ja, just det, filmar jag. Det blir skakigt. Våning. Film förstörs. Cool. En extra tillsats. Ja. Det är typ det vanligaste skälet till varför. De här hissarna mobbas. Där har vi. Där är maskinrummet. Mysigt. Och där får jag lyckan till den. Får jag sätta tillbaka den där du hittar den? Nej. Den tar vi. Bottenvåning. Vad ska ni först då? Nej. Vad fan? Det är bara trycka nästa. Helvete. Det står ju där också. Och då kom du åt dig med foten. Ja. Din jävel, jag såg aldrig den. Våning 4. Nu är det inte kommit till. Okej, god. Tänk på min fot nu då. Lägger tillbaka nyckeln när du hittar. Nej, men jag orkar inte gå tillbaka. Vi sätter samma maskin. Oh. Aj, mitt huvud. Fan, skitskräm lite. Förstör ju den jävla hissfilmen. Vad man säger. Nej, en gång räcker, okej? Okay? Jag har satt mig ganska bra låsläge nu. Jävla sånt. Bottenvåning. Thank you.
Hissen går inte. Han kommer. Men vad jävla synner kommer de här. Jaha. Hej. Vad fin korg. Oh, varsågod. Nej, jag vill stå ut först. Försiktig med ljuset bombar. Nej. Bänkestyrning. Det är den serbiskaste stigen. Jag tänker när jag stoppar den. Vad gör du då? Han har tvärnit så jag kommer bara skita på honom. Nej. På plan i så fall. Pass på. Pass på. Nu. Va? Den är inte ens igång. Våning 4. Jag kan ju fan bort med styr. Men du måste för fan gå. Nu blir det svårare också. Nu då. Vi sitter fast i hissen. Nej men de enligt lagen så ska de gå. De gör det alltid. Bottenvåning